possible one. You got your ways of being just like you. Tja! John Lindberg här. Jag tänkte bara berätta för er att John Lindberg Trio släpper en ny platta den 2 maj med namnet Hell of a Ride. Och redan nu så kan du förhandsboka den här på ginza.se och få den fraktfritt och signerat av pökarna i John Lindberg Trio. Och så kan ni besöka vår hemsida också. Så kommer det att bli lite, lite roliga prylar där på gång inför releasen. Men förhandsboka plattan så lär jag öva lite grann inför vårens aktiviteter här. Så att det blir en ordning. Yes!